spelar in en video här om min RTL SDR.com Daniel, som är en software defined radio, mjukvarudefinierad radio, och den tar jag just nu. Och sen har jag dessutom ett program som heter RPiTx, alltså Raspberry Pi Transmission, som sänder radio. Och då kan jag testa det här. Sen att det blir en sinusvåg här. Det är för att den ändrar frekvensen då, hela tiden i sinusform. Så var det. Sen ser ni här att det är ett trots vattenfall här. Som visas, och då kan man rita en bild på den genom att ändra frekvensen och skicka ut signaler på de olika frekvenserna. Så det blir en bild i vattenfallet, och det är en sorts testbild då. Vi kan köra det en gång till. Men som ni ser så är det lite signaler då och då, och det är ju för att detta är ett sånt band där olika strömbrytare och sånt styrs av. Så att om folk ska på och av lampor så kommer det signaler då. Och det kan man även då använda för att skoja med folk, att man skulle kunna skicka ut signaler som tänder och släcker lampor i hammars hem. Genom att spela in dem och spela upp dem. Ja, då ska vi testa den här. Den här skickar ut frekvensen och sen ser man då text då RPiTx. Text av PF. Så det kommer att rulla en text om.
ser jag att som gör det. Tal av amerikanskt på någon gammal president förmodligen under amerikanska inbördeskriget. Det var nog inte inspelat direkt att han är ju upplevt av någon skådespelare. Bredda bandbredden om man vill riktigt i det här programmet. Det är samma tal då, fast sent med ett single sideband som är upper sideband i det här fallet. Så en liten signal där som kanske är en strömbrytare. Ja, det var allt här. Då tar jag tillbaka här. Jag stannar här. Ja, tack för mig då.